Nej men hej och välkommen till Bröderna Bergs fantastiska YouTube-kanal. Våran kanal bygger på våra egna åsikter och värderingar. Och gillar du inte det vi gör så tycker jag inte du ska kolla på våran kanal. För just nu kommer vi dra på så in i helvete. Nu snackar vi munnar och det som den här Formel 1 24.97. Oh ja. Ja, nej men vi vill inte kränka någon. Och känner du dig kränkt så tycker jag du ska avstå för att titta. Allting är underhållning, bara underhållning. Underhållning, bara underhållning. Stäng av nu om du inte gillar oss. Hello YouTube and what? Puppin Brothers for Sisters. Och välkommen tillbaka till Sveriges mest, du kan inte säga särklass, till särklass. Sveriges mest etablerade YouTube-kanal. Ja, men tja, välkomna tillbaka. Hoppas allting är skitbra med. Ja, för Jacke ska alltid säga hoppas allting är skitbra när vi egentligen inte bryr oss ett skit om folk mår eller inte. För nu är det så här. Jag har faktiskt börjat göra det. Har du, varför det? Ja, jag vaknade upp häromdagen, hade en hemsk dröm och kände direkt att jag måste fan bli en ny människa. Ja, Jacke, det har ju du sagt flera gånger, det sa du ju när du låg instängd i en lägenhet och skrapade också. Ja, det var ingen hit då. Nej, det var det inte. Fy fan. Ja, det är som vanligt, det är fylletak. Ja. Nej, men då har vi samlats för att leverera den sista videon i våran leverans av flera videos varje dag. Ja, precis. Och idag ska vi göra någonting som vi inte har gjort på så jävla lång tid. Som fruktansvärt många följare har skrivit på DM och kommentarer och tjatat om ett bra tag. Ni har tjatat om det här lika mycket som ni har tjatat om att den här jävla korvmästaren ska komma tillbaka. Du vet, han som säljer korv med bra på Citygross. Jag hatar den jävla bokstavligen. Korvmästaren? Ja, för att dels korven är billig, det är inget tjatat. Brödet är hårt. Och ketchupen, du vet, den har en sån här sunkig söt smak som man bara blir irriterad på. Ja. Och sen finns det ingen som helst näring i korven. Alltså inte, framförallt inte vinekorv. Det är ju 15% köttad liksom. Ja, typ. Nej, men det vill vi komma fram till att vi kommer köra en pest eller kolera! Det var ett bra tag sen då. Version 4.0, Bröderna Berg, Bröderna Balduli, Bröderna Masuli. Jag vet inte hur många vi har kört, men det är jävligt länge sedan vi körde den på kanalen. Ja, där. Kom inte ihåg när vi gjorde det sist. Nej. Förra året kanske. Ja, det var förra året. Det var ju när du sa att du skulle göra så här, men vi behöver inte säga mer. Okej, okay. Jag vet exakt vilken video du menar. Du vet exakt vad jag menar. Mm. Du vet exakt vilken plan jag har. Du vet exakt vilket vapenförråd och exakt vilken nyckel och vilket lås vi ska ta oss in i. Sen när vi tar oss in i det ska vi flytta ut varenda jävla saker från skåpet. Yes. Ska bli bra att jag kan. Men jag kan säga så här. Vi har skrivit ner helt sjuka frågor. Ja, jag kom på några sjuka i alla fall. Eller sjuka och sjuka. Du får se om du är sjuka. Men är ditt huvud. Det cirkulerar ju för fan fjädrar. Tänk er krillen när han ska gå och lägga sig på nätterna. Vad mycket tankar som måste snurra i ditt huvud. För det är tankar och funderingar. Någon människa som pratar mer än dig, det vet inte jag. För lite tankar och funderingar. Hela huvudet cirkulerar. Du brukar ju faktiskt få en kommentar ibland att du ska släppa in brorsan. Ja, när det du kan du glömma. Det är helt sjukt. Ni ska se, alltså ni inte kameran är på, det är ännu värre när vi är i gruppen. Han pratar hela tiden, gör han. Hela tiden. Men nu ska vi inte prata om brorsan, det. Brorsan, du drar ner av muren. Skottsäker också. Vi kan bara se varandra i skyddsplast. Men jag tycker vi går rakt in i videon. Ja, vi hoppar in. Hej ho. Nej, så här. Let's go. Okej, är du med då? Ja. Hej ho. Let's go. Yes. Börjar du då? Yes. Första frågan till Jacke. Pest eller kolera? Ja. Bli jagad av en stor grizzlybjörn i 20 minuter i sträck och få blodsmak i munnen. Eller dra ut 4 tänder utan bedövning. Det där är ju ganska lätt att svara. Men du måste ju tänka, Jacke, helt seriöst, du kan inte bara dra något jävla luftslotts evenemang här. Men du måste tänka logiskt. Kommer man undan björnen? Eller kommer du bli tagen? Det är där som är frågan. Ja, du kan ju räkna ut 20 minuter med din puls och flås, Jacke. Du vet, 20 minuter är lång tid. Ja, björnen är stor. 20 sekunder har tagit så han sparkar på en knäveck och ätit upp mig. Nej, men jag tror att jag hade dragit upp 4 tänder. För fan, en grizzlybjörn, vad gör du att hon dock ner? Ja, vad fan tror du? Inte fan berättas då? Tror du han känner om du slår på hakan så här? Man vet, jag får hoppas att det som är vita, jag försöker komma åt ögat och trycka in. Ja, trycka in ögonen på den. Men tänk dig tänderna på brorsan. Du vet, pulpan bara dinglar och det gör så här. Och fy fan, kan du tänka dig smärtan? Du nästan svimmar. Ja. Och när du väl svimmar så ser du Karin Edelövs underliv i ansiktet. Jag är redan legat med framtanden när pulpan hängde ut. Ja, jag vet. När jag skrek på sjukhuset så här. Jag har blivit berikad! Det är så fattar ni vet. Ja. Kör vi nästa. Yes, okej, då kör vi den här då. Den här är jävligt äcklig. Ja. Äta alla Julias klippta tånaglar eller suga på hennes använda tampong i en minut. Och du får inte svälja utan du måste, eller du får inte spotta ut. Du måste svälja allting. Det är ju busäckel, du suger på tampongen, det har ju redan gjort. Vad fan är det som är farligt med det? Det är ju musaft och lite mens bara. Så jävla farligt är det. Nej, jag tar lätt tampongen. En fråga nu bara lite snabbt när du är inne på blod. Ja. Har du slickat upp någon som har mens någon gång?
Jäkki, det här har vi kört hur många gånger som helst. Men det är standard. Men är det sant? Alltså, för jag tror att jag har drivit det. Nej, Jäkki, det är standard. Har du gjort det? Det är ingenting jag skäms av. Varför skulle jag göra det? Det är hjärnsmak, det är biologiskt. Och precis jävla röd. Det är från, en kvinnas bästa dagar. Ja, vi kör med nästa. Ja. Och det här, brorsan. Mm. Leva på 100 kronor i 2 veckors tid. Ja. Eller gå i Amazonas regnskog under 1 timme utan ficklampa. Och fy fan. Och vad spindlar och skit. Tänk dig så här när du har gått 10 minuter. Så går du rakt in i ett nät. Och du, ja. Då snackar vi inget fiskenät. Nej. Och det är ett spindelnät som i Sverige som du tar sönder så här. Utan du får tej lite. Det är sån här. Dying. Ja, nu får du komma tej lite. Sen har man det från träkvisten. Kommer den ner såhär, mot dig. Då, tar du bara benen direkt. Och sen bryter du dem. Ja. Sen suger du in naglarna där åt dig. Det bästa jag gjorde på en spindel gång när han krättrade på henne och sov. Vet du vad jag gjorde? Slut bort varenda ben på henne, slängde ner i toan, pissade på henne. Sen spolade jag ner den. Fan vad bra jag mådde då. Se livet släckas. Det är inte underligt att det regnar 24-7, dum huvud. Ja, det är inte. Det är din tur då. Okej, vi kör. Bli bränd med en blåslampa under fötterna i 5 sekunder. Du ska hänga också. Eller sätta händerna på plattorna när de är full igång i 5 sekunder. De kommer sitta fast så här i 5 sekunder. Jag tror att de jävla var landefilmer ska hänga upp och ner och bli jagad av mexikanska maffian. Jag hänger ju givetvis upp och ner och blir bränd av en blåslampa i 5 sekunder. Det blir det. Det fattar du sig själv. Ska jag bränna händerna för att jag sitter så här så kan jag inte göra någonting. Fan vilka jävla konstiga frågor. Du är som en vattenspridare, Jäkki. Hur mycket vattentryck man än vrider på så bara droppar de. Ja, vi är inte riktigt där då. Okej, men den här då. Jävla kobra, ja. Steka 3 stycken bajskorvar och äta dem med valfria tillbehör. Eller bli av med synen på ena ögat. Den där, den är inte kul då. Ja, fast käkar du skitkorvarna en gång så har du ändå gjort det. Ja, då får du använda. Du kan ju för fan inte hålla på med en massa jävla dragonkrydda och skit. Du måste ju ha, det måste vara svart, det måste vara sting. Du måste ha chili på golvarna. Och så fastnar det gamla tandkärlsfickor. Och sen ska du träffa en tjej och stå och blåsa den i munnen. Och hon bara direkt bara. Fan, ja. Har du seriöst ätit en skitkorv? Kul att gå upp med katt i rökrok då. Ser ut som en jävla dubbeldäckare i ansiktet. Nej, jag hade fan käkat skitkorvarna. Så. För då, det är ändå gjort sen. Att käften på fan. Får vi ändå inte käkat den lite va? Ja, visst. Alltså helt seriöst, det går ju rykten om att du träffar en tjej. Och sen att hon hade en kattskit i ett örhänge så gick så här. En kattskit också. Ja, då är det din tur då. Ja, då kör vi nästa. Ja. Ha ditt ansikte som en darttavla en hel match på krogen bland fulla bikers. Eller bli slagen 5 gånger på knäna med en golfklubba stenhårt. Får jag bara fråga en sak, jävla Borhan. Hur länge är en dartmatch? Ja, inte fan vet jag. Det kan ha varit allt ifrån 3 minuter till 20 beror på. Fan, jag vill inte bli slagen med golfklubben om det är en massa fulla bikers som är dumma. Och det enda de kan göra är att lätta på bromsen och hitta ett gasantag. Och byta olja också. Och dricka 2-takt. Ja, det enda de kan göra är att skrika och dricka öl. Vilka jävla idioter. Jag tror fan, jag tar nog när bikersen ska kasta. Har man riktigt jävla tur så har de druckit så jävla mycket aqua. Vet du, så de skjuter på bartender. Har man en stenor som har en sån här jävla labbar så är du skinnmästen. Innan han ska kasta. Då kan det vara en sak som är säker. Då är det ingen hoj han åker på vägen. Det är likkista. Ja, nästa. Den här är jobbig då. Är det sjukt? Change life with a laser fin right now. Eller gått med att du är på tomo. Va? Vad säger du? Byta liv med Elias Afén just nu. Ja. Eller gå ut inför hela media och säga att du är öppet homo. Ja, det är likadant som att bli han. Är det ju. Han är ju homo. Vem? Elias. Nej, Jäkki, det är ett skelett som precis har lärt sig rappa. Ja, men jag blir så jävla. Det är ju saker om han hela dagarna hyvlar och lägger upp saker i latin. Ja, då kommer att fortsätta ett tag till. Jag hoppas verkligen han ska sänkas kan jag göra. Ja, men vad väljer du då? Ja, då hade jag faktiskt valt då Elias faktiskt. Då hade du gjort det? Ja, vad fan tror du ändå om du går ut och säger att du är öppet homo? Du får ju 15 stenar i bakhuvudet och konservor kan du inte räkna. Nej. Du får stående ovationer. Plus att du blir invad, du får nya samarbeten. Du får större Instagram. Ja, det är sant. Du kommer få åka limousin till jobbet. Ja. Du kommer gå före matkram. Du kommer få VIP-kort på krogen. Du kommer få kort med mera kort med full kredit. Du kommer få resa med Tui till Mexiko. Tänk dig fördelarna. Hej Jakob, mitt namn är Kristoffer. Ja, det är fan sant, för de har en jävla förtur i samhället av dem. Har de det? Tycker du inte det? Vet du vad jag tycker? Gå vidare. Ja, kör vi. Ja. Nu har jag varm. Ska vi se här. Aldrig mer kunna få handla märkeskläder. Eller operera bort en pungkula. Ja, ta pungkulan direkt, fattar du själv.
Så länge jag kan träffa rätt med bågen så gör det ju inget. Varför ska jag ha två revolver när jag har bara en? Nej, men den här ligger. Och det är bara som en liten påse som hänger. Och nej, och den är torr med och skrynklig. Ja. Luktar konstigt. Luktar dåligt, luktar så här typ kexchoklad blandat med så här riktigt sunkiga Björn Borg-kalsonger. Så har du ju såren har gått över igenom. Fast man kan ju få barn och en punkare. Ja, det kan. Kan man? Ja, det tror jag man kan. Ska han bara ligga och skaka till en tjej där nere? Då får du ju, men... Ja, då får du ju... Alltså, har du bara en punge så tror jag att du bara får en unge med halv kapacitet. Och nej, tänk dig att lägga ena sidan till då. Precis, och, trög. Och nej, det kommer upp en halv hjärnhalva. Och nej, och det är som att fingrar på det är som han vi såg i dans. Och nej, han är halv. Nej, det ber- nej, du kan inte berätta det här. Det kan han, inte. Han som är... Nej, du kan inte berätta det. Förstår du själv, det kan du inte göra. Nej, jag kan inte berätta. Nej, den är kul. Nej, men där får ni suga på, ni får missa det. Krille sa i alla fall så här, akta för helvete Jacke så du inte blir biten. Ja, just det. Den var också sjuk. Den kan vi ta en story time med drucken om. Den kan vi nästan knäcka i Amsterdam. Det kan vi, ja, ja, det tycker jag faktiskt. Ja, men vi ska dra storytimen av han som var nära på att bita ihjäl oss på flygplatsen i Amsterdam. Den är helt sjuk. Han var precis galen. Han var precis galen. Det ser ut som raklöder han i käften. Ja, det gjorde det faktiskt. Det ser ut som han tuggat på stor jävla tvår. Han skulle kunna fylla till ett badkar med salin. Nej, men den är riktigt sjuk. Ja, den är alltså, sån här video är kul att göra för att vi släpper ju iväg. Det gör vi absolut. Och jag tycker, som sagt... Jag vill ju ställa sjukare frågor. Ja. Men ni vet, nu är YouTube har blivit, man kan inte säga allting och det där som är så tråkigt. Vi måste formulera oss bättre än. Ja, tyvärr. Nej, men det var väl allt från bröderna Balduli. Har ni tittat så här länge? Tycker jag ni skriver Team Balduli i kommentarsfältet. Hashtag. Ja, hashtag Team Balduli. Ja, nästa gång ni ser oss så befinner vi oss i Plantans land, Amsterdam. Ja. På lördag står vi på festival, barkroppare. På söndag vaknade vi upp och må dåligt. Men ni kommer få se allting. Jag har hört att det gröna växer på andra sidan där. Nej, det gör det inte. Däremot så finns det en gata som heter Röda distriktet. You gotta buy a girl there. Innan du går och köper en tjej så borstar du tänderna. Det kan jag säga. Nej, men tack till fan för att ni kollade på den här videon. Ses vi nästa video. Gör vi. Bra, hoj.